Ja, ett paket Camel utan filter, tack. Varför tar du inte en limpa med en gång? Du bor hos Henry Morgan. Då är man betrodd med kredit. Han är en riktig gentleman. Röda rummet. Panorama över Stockholm. Fattiga bohemer och förljugna borgare. En stad som nu var på väg att försvinna. Billiga kvartar sanerades och blev dyra. Det stod containers utanför varenda port. Fulla med skrotade snickerier och sönderslagna kakelugnar. Morning, Klasa. Läget? Är du igång? Ja, faktiskt. Var har du varit någonstans? Ja, det är en lång historia. Du? Det blir hummer ikväll. Det är ett vanligt missförstånd i det här landet att man ska käka hummer kall på någon sorts högtidsdagar. Den ska käkas varm på en sketen onsdag med en stor klick smör, salt och iskallt vitt vin. Och med någon man känner jävligt väl som har slipper prata så jävla mycket. Alltså man borde egentligen gå ut och dansa ikväll, va? Vi skulle ha bjudit några damer, då hade vi skärpt oss. Jag har ingen på lut. Me too. Alltså det är makalöst tråkigt att leva ibland. Vi hamnade framför sanningen och lögnen istället. Och Henry började berätta. Om sitt liv, om sin olyckliga kärlek. En historia som pågått i 17 år.